präster i Storbritannien. Pastor, det är pingstpastor. And it's been nearly 3 decades we are serving the Lord. 3 generationer, 3 decades, årtionden vi tjänar Gud. And we really enjoy serving the Lord. Vi verkligen, så vi är så glada att tjäna Gud. And thank you for coming this morning to worship Jesus. Jag är tacksam att vi kom här på morgonen tillber Gud med er. And I pray that the Holy Spirit will minister to you. Jag ber den heliga Ande vill röra er, vill tjänstgöra för er denna morgon. You have taken time, you have traveled, not for me, but for Jesus. Vi har kommit hit därför att inte för att se pastorn, men att möta Jesus. And are you expecting something from Jesus this morning? Förväntar du någonting från Gud, Jesus, denna morgonen? Jag frågar dig församlingen. Ja. Amen? We come to him, I come to him, I need something from him. Jag går till Jesus, jag förväntar någonting händer för mig själv. Because only Jesus can heal, Jesus can answer our prayer. Bara Jesus kan hela, bara Jesus kan svara på våran bön. So my prayer is this morning, don't go the same way you came in. Gå inte samma sätt du brukar komma vanligtvis här i kyrkan. Gör inte det denna morgonen.